Konni. Du använder dig av CC-rights och det finns ju nackdelar med det. Och en av de nackdelarna är att man både kan för det första inte avbeställa sin licens och för det, och därmed vill jag börja tjäna pengar på den avrättsreserv. Mm. Och man kan inte heller kontrollera om man share och likar och låter folk remixa det, i vilket sammanhang de ska remixa det. Ja. Mm, vad tycker du om det? Ja, alltså min filosofi har alltid varit att min musik ska släppas gratis och så får folk donera om de gillar det liksom. Den andra punkten om att man kan hamna i filmer och projekt som man inte riktigt godkänner, så känner inte jag direkt att det är något negativt, därför att all publicity is good publicity, så det är okej. Crystal Castles och även också Timbaland är kända för att, förutom att ha gjort musik som många gillar, även också att de har samplat ifrån väldigt många chipmusiker. Vad är din åsikt om samplingar och använder dem till andras musik, både positiva och negativa? Ja, alltså i Crystal Castles och Timbalands fall, så som jag har förstått det, så är det inte så mycket att de har samplat enstaka ljud, utan att de har tagit hela låtarna. Jag samplar ju massa, och det är ju, jag använder ju bara samplingar nu med LGPT. Men för det mesta så är det ju CC-samplingar som jag använder då. Många som är... jag använder är från hexa.net. Och så ja, jag ser en distinktion där mellan att sno hela låtar och att bara sampla enstaka ljud. Men allt som allt, sampling är jättekul och man kan experimentera med det och man kan få fram jätteroliga resultat.